Veckan började väldigt bra, Kalle. Det blev en seger hemma mot AIK och sen så nu ska vi avsluta den här veckan mot Malmö i ett hett Skånederby. Hur är känslan så här dagen innan matchen? Den är ju fantastisk. Det är ju som du säger, vi fick ju en väldigt, väldigt bra resa mot AIK. Vi fick en god känsla i truppen och alla är nästan friska också. Vi ser fram emot att få möta Sveriges för närvarande bästa lag också. Va? Det är inte bara ett derby, vi möter en fantastiskt bra motståndare som har visat upp sig ute på de europeiska arenorna. Så att det blir en härlig utmaning. Det är inte bara derby utan just det här med att möta Sveriges bästa lag, det blir fantastiskt trevligt. Hur har den här veckan varit då från det att ni mötte AIK och fram till idag? Ja, vi har laddat batteriet några dagar i början. Sen spelade vi en U21-match mot Falkenberg. Och sen har vi tittat lite på vårt egna försvarsspel och utvecklat vårt anfallsspel. Och det har varit harmoni i gruppen och idag var det ju väldigt, väldigt bra fart på det. Trots att det var dagen innan match. Korta, intensiva spel men med väldigt bra fart. Varför gick det så bra mot AIK i måndag så? Nej, jag tror mer det var så att vi hade ju ett olycksfall i arbetet mot Halmstad. Där vi inte kom upp i prestation. Nu var vi i prestation och vi överraskade säkert AIK lite också. Och sen hade vi ju en David som var i hög form. Ja, det var ju många som var i bra form, men David också framförallt. Då, va? Så att jag är mer inne på att vi gjorde en dålig prestation mot Halmstad. Och vi gjorde en bra, än att vi gjorde en jättebra mot AIK. Men vi var bra och vi ska fortsätta den trenden. Vi har faktiskt spelat en 9-10 match och vi hade en djupdykning där vi ska försöka ligga kvar på denna nivån. Spelmässigt, vad tar man med sig från den matchen in i morgondagens möte mot Malmö? Ja, det kan ju bli någon liknande match då, matchbild eftersom vi förväntar väl oss att Malmö kanske kommer och har bollen lite mer än oss så att vi då får liksom ligga lite på rulle och kontra, inte kontra men alltså vi får lite snabba övergångar på dem. Nu har vi inte David med oss imorgon och då vill vi ha ett spel till så att vi får med lite mer folk i anfall. Vi hade många fina anfall mot AIK också där vi kom runt och dubblade på kanten och vi hade mycket folk inne i boxen och det är lite det spelet vi också vill ha liksom, va? Så inte bara bli ett långt spel. Att inte David är med, hur påverkar det ert spel? Alltså, alla som har sett David i år så förstår man ju att det är en dimension som vi tappar i vårt spel. Men samtidigt så är det ju alltid så att det kommer in någon ny kugge och vill visa upp sig. Det brukar ofta bli succé det också. Vilka fördelar kan man se då om ni hittar en ny där på den positionen? Ja, framförallt så är det så att oavsett vem som kommer in i den så har de inte den speeden och vi kan inte spela riktigt det raka spelet utan vi får väl ha någon passning mer. Alltså vi har ju en 3-4 alternativ här som skulle kunna spela där. Vi har Jordan, vi har Arno, vi har Dajan, vi har ja, Robin och Alvaro. Så det finns ju många men ingen som liknar David direkt då va. Så att nej, vi ändrar lite spelare men vi försöker behålla spelsättet. Hur tror du att Malmös spel i Europa kommer påverka mötet imorgon? Ja, det kommer det absolut göra och det är ofrånkomligt. Liksom har man varit ute och gjort en fantastisk insats i Europa och så ska man komma hem. Okej, vi spelar Skåne där, men jag tror ändå att Malmö-spelarna tittar lite på vår position i tabellen. Så att vi har ett jätteläge att vinna mot Malmö imorgon. Vi gjorde det i våras så vi kan göra det imorgon igen. Du menar på att det kan gynna HF att Malmö har varit och spelat nu i Champions League? Ja, det borde ju inte göra det, men det är klart att det sitter i. Ju längre matchen går, det finns någonstans tar ju orken slut liksom, och motivationen också. Liksom, va? Vi ska jädras lite med dem och se till att ha ett bra resultat med oss så långt in i matchen som möjligt, så avgör vi i slutet. De har ju bra spelare, men de saknar också en del. Vad bör HF se ut med i Malmö spel? De har ju bred repertoar. Nu är det som du säger, de två ledargestalter i deras lag är förmodligen inte med imorgon. I alla fall en av dem vet vi är avstängd. Och så får vi se om Rosenberg spelar med det, tror vi väl inte heller. Men
i övrigt så har de en väldigt bred repertoar. Det är många bra spelare, individuellt bra spelare som kan avgöra matcher. Forsberg är ju i sitt livs form tydligen och kan gå in i banan och avsluta och från kanten. Och vi har Magnus Eriksson som också har kommit tillbaka i väldigt bra slag. Och framförallt så är det väl Thelin också som alltså de har ju många spelare som kan. Utan för vår del så tror jag det att vi ska komma upp i den prestationen som vi hade mot AIK. Och krympa ytor för dem och se till att vara väldigt noggranna i allt det vi gör. Och så vara tydliga och effektiva som fanken i våra omställningar. Är det så man bromsar liksom motmedicinen mot de här trion som till exempel nämnde nu i deras offensiva spel för HS försvarsspel då? Ja, absolut. Jag tror liksom att inte ge dem de ytorna utan att vara täta och framförallt också pulserade och vara lite små fula och fräcka mot dem. Att dra ner tempot på dem lite, att inte de får upp farten med bollen utan vara där och hota. Och samtidigt då sen slå om att försöka själva ha ett passningsspel i djupled. Passningsspel i djupled tror jag också blir nyckeln till det här, va? Sen är det ju vår centrallinje där med båda våra mittbackar. Våra centrala mittfält får också en nyckelroll att se till att de balanserar vårt lag. Liksom. Du framåt sett och hur liksom hotar man deras backlinje? Ja, eftersom David nu inte är med så tror jag vi får hota mycket på kanterna. Alltså försöka komma. Alltså, Jerry och Emil måste hjälpa till. Alltså, de måste orka hjälpa till både i försvarsspelet och komma på kanterna. Liksom. Så har vi ju spelat under ganska lång tid. Och när David då inte är med i den centrala positionen så blir det liksom ännu mer tryck på kantspelet. Dahlberg har ju också varit en fantastisk och han vet vi kan göra de här små insticken och han kan göra små korta djupledslöp och han rycker i sidled, rycker loss ett lag. Så att, nej, jag tror det blir väldigt viktigt att vi får upp bollen på deras planhalvar och vi därifrån kan jobba på den, jobba fast den, så att vi inte blir kvar för länge med passningsspelet på vår egen planhalvar. Idag, dagen innan den här matchen så har det varit träning och sen så har det varit en del supporter här också. Vad betyder deras stöttning för laget nu i slutet av säsongen? Så? Det betyder ju jättemycket och det har vi ju känt hela vägen. Liksom. Alltså, att få oss ner supportrarna här och titta på vår träning dagen innan Malmö, det höjer ju atmosfären, det höjer ju stämningen. Alltså det killarna, man ryser ju lite i kroppen när de applåderar när killarna går härifrån. Så att jag är helt övertygad om att det gör jättemycket att de är här. Hur är då status i laget inför morgondagens derby? Alla är friska. Utan de långtidsskadade. Så att vi kan välja att åka. Då finns det ju inte mer än att önska lycka till imorgon då. Tack så hemskt mycket.